meter kvar till start. 50 meter. Starten har gått i kvällens sjunde lopp. Långt ut i banan nummer 8, Life is Life BR, som dock får galopp istället till ledning nummer 5, Lovelock. Lovelock till täten för 1, David Sisu. Galopp för 2, Diamond of Ace. 3, Candor Hall finns som tredje. Galopp också för nummer 11, Labero Broline. Sedan som fjärde nummer 7, Helge Sonett. Lovelock i täten leder för 1, David Sisu. 3, Candor Hall. 7, Helge Sonett. Samtliga på innerspår. Där bakom finns nummer 6, Kalle, som har positionen som etta i andra spår. 500 meter efter 16,2. Längre ner invändigt, nummer 9, Stefan Ladej. 5 invändigt. Med som 2 i andra spår, nummer 8, Life is Life BR. 3 i andra spår, nummer 11, Labero Broline. Sist i andra spår, nummer 10, Gigant Proud. Det är 1400 meter till mål. Det är ledning för 5, Lovelock och Björn Goop. Följd av 1, David Sisu. 3 på innen, nummer 3, Candor Hall. Först i andra spår, 6, Kalle. 4 invändigt, 7, Helge Sonett. 2 i andra spår, nummer 8, Life is Life BR. 3 i andra spår, nummer 11, Labero Broline. 5, Lovelock upp till 1000 meters passeringen varvar på 1,18,2. Dryga varvet till mål. 5, Lovelock i täten. Snett ytter, 6, Kalle. Rygg på ledaren 1, David Sisu. 3 på innen, 3, Candor Hall. Andra ytter 8, Life is Life BR. 4 invändigt, 7, Helge Sonett. 3 i andra spår, 11, Labero Broline. Sist i andra spår, nummer 10, Gigant Proud. Och ut på sista bort i långsidan med 5, Lovelock i täten. 5, Lovelock leder före 6, Kalle, som finns snett ytter. Rygg på ledaren 1, David Sisu. Ledande 5, Lovelock, öppnar 1500 meter efter 1,17,2. I andra ytter 8, Life is Life BL. 3 på innen, 3, Candor Hall. Tredje ytter för nummer 11, Labero Broline, som nu attackerar i tredje spår. 11, Labero Broline provar i tredje spår, är framme som fjärde, femte. Ledning för 5, Lovelock. Björn Goop kontrollerar fältet. Via spåren kommer 11, Labero Broline, framme som tredje, fjärde. Med från kön också 10, Gigant Proud. Knappt 200 meter till mål. Ledning för 5, Lovelock, som drar undan. Har dryga längden till godo på nummer 6, Kalle, 1, David Sisu. Björn Goop på väg mot ännu en triumf. Det är nummer 5, Lovelock, som har någon längd till godo mot mål. Nummer 5, Lovelock, i sulken, Björn Goop.